han hörs, kommer lite grann från höger och så gör han en dragning och så skjuter han. I mål! Oj, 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 det är ett Kenta Nilsson-mål! Han gör ett Kenta Nilsson-mål, killen! Det är fullständigt otroligt! Han lägger pucken på ena sidan om Corey Hirsch. Han kastar sig efter, lägger tillbaka in i banan och gör ett Kenta Nilsson-mål. Nu är det glädje i svensk laget, Mats. Ni skulle sett Mats Näslunds min när han gjorde den där dragningen in. Det var han...